Tjenare och välkommen tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Idag så smyger vi lite här. Vi landade med helikoptern här och det var någon sekund till så skulle jag blivit sedd av vakt. Så jag la mig precis här för någon sekund sedan innan jag började spela in. Och jag hade sånt tur att ingen såg mig. Men det vi ska göra idag i alla fall, det är att vi ska förstöra två stycken labbgeneratorer. Generatorer, eller hur man säger. Här är den ena. Och så finns det en här faktiskt. Så vi ska sticka dit. Så vi är där nu. Nu ska vi vara här, förstöra den. Sen ska vi sticka vidare hit och förstöra en till sån labbgenerator. Så det ska bli nice att göra det. Nice och nice. Jag vet inte. Nu ska vi i alla fall ta drönaren in här och markera så många som möjligt, som vi sedan skjuter ner sen, helt enkelt. Där är en sån generator då. Ja, precis. Är det någon här inne? Okej, vi kör på nu bara. Spyr fram. Kan man hoppa över här? Nej, det kan man inte. Då får vi springa runt. Åh, oh, där. Det är ett larm, va? Alarm over here. Ja. Eyes on two Sicarios. Finns det ett till larm någonstans? Det ser ut så. Vi gör så att vi tar ut larmet. I got one narco. Tell me where. Near the crate of medical supplies. That's the alarms. Reinforcements won't be sådär. Flying in. Där var det alla de mötts borta. Då snipern. Tango marked. Oh, he's a little close to civilians. Jag markerar han istället. Jag vågar inte skjuta han. Ah, nu har vi markerat alla. Okej. Okay. Åh, oh, där är vi tur. Oj, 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 vilket flyt. Check your targets. We got civilians all over the place. There's a cartel commendation here. We got a lab up here. I'm having a college flashback. Maybe I can work on my aggressions against my organic camp professor. Ida. Hay algo. Oye, no. Han förstörde den själv. Oh my god. Lol. You're in bad shape. Take cover. Oh shit, oh shit. Oh, nu ska jag inte vara så kaxig. Oops. Okej. Engage targets. Gör en skill point där uppe som vi ska ta. Det ska vi göra. Han sköt den, han sköt sönder den själv, så jag behöver inte göra sönder den här bilden. Vi ska ta den här, så ska vi sticka till nästa sån generator eller hur man säger, så får du tala. Hallå! Där han är jäkla, och där är han! Vi ställde helikoptern här borta. Okej, då sticker vi till nästa nu. Nice. Glöm inte att lämna en like på videon också. Det uppskattar jag verkligen om ni gör det. Och så får ni gärna subscribe på kanalen om ni är nya. Så blir det så jävla bra. Men nice. Vi ska till nästa då. Take out the two labs that are refining pyrolusite for Santa Blanca. Their loss will set back the cartel's cocaine production for months. Okej. Vi ska uppgradera lite här. Och ska vi uppgradera den time to aim. Kan uppgradera en sån. Finns det någon annan? Ja.
range lit. Oh, okay. Weapon at long range. Oh, men det är ju jättebra ju. 30%. Men det är ju skitbra ju. Då bara att vi låst upp den. Bra, så tar vi full på range där också. Det blir ju asbra ju. Vi kan inte ugga någon mer. Okej. Okay. En process 20 till nästa och sista labbgenerator som vi ska köra. Spelar in den här videon idag på torsdag, precis efter skolavslutningen. Riktigt nice faktiskt. Skolavslutningen, sommarlov, så börjar i 8 efter sommarlovet. 14 år också, jag fyller 14 år om 12 dagar, så fyller jag 14 år. Riktigt trevligt faktiskt. Vad var det där? Och jag antar att ni också haft sommarlov, ni andra som går i skolan. Nej, oh, nej, oh, nej, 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 nej. Åh, så när det var nära att jag såg. Alltså, hur sämst är jag på att flyga? Och när ska jag komma till slut att... vad hände? Aj, det här är för mig. Alltså, åh. Så jävla klantigt utav mig. Alltså, ja. Det gör inget ifall ni skriver klantig i kommentarerna. Det var det klantigaste jag gjort i hela tiden. Alltså, vad var det där för jävla helikopterparkeringen på riktigt? Sämsta jag har sett. Okej. Ungefär så samma miljö som andra. MX5. Okay, sorry, man, sorry, man. Tango marked, but he's got a civilian nearby. Target marked. Keep an eye on your background. Titt ut. Det är typ en eller två till som jag behöver... markera. En eller två till, jag tror det är en till bara. Nej, det är två till, tror jag. Det är två till. Jag borde där vara. Ah, det är svårt att flyga runt den alltså. Där var han. En till. Verkar som. Okej, okay, vi skiter i det där. Vi sticker nu. Jag ser inte, jag vågar inte skjuta. Aj! Fan! Åh! Oh. Larvet går. Så jävla klantigt! Alltså... nej. Varför? Åh, nu kommer helikopter! Aj, aj, aj! Frag out! Oh, shit. Åh, jag dör. Jag dog. Ljunggren, han har där. Jag är natt. Han är precis med mig, okej. Okay. Va? Tja. Vad sa du? Jag sa att
Ljunggren var här för jag spelade in en video. Jaha, ja. Kört uppdrag. Jag ska köra förstöra två stycken generatorer. Där och så sista. Jag ska förstöra två labbgeneratorer. Det här är den sista. Oh, jävla. Nej. Det är lugnt. Nu hör du det. Nu har jag köpt den nya setupen på GTA. Har du? Ja, jag har köpt bunkern. Och sen har jag köpt lastbilen. Ja, det har inte jag gjort än. Jag har inte köpt någonting av det än. Nej, jag köpte ju mina pengar, så jag gett av pengar, ja. Ja, jag förstår. Åh, vad långt finns bana? Va? Vad långt finns bana? Säger bara. Och jag kanske kommer tillbaka. Okej, ja. Nu kör vi själva då. Jag vet inte, det kanske händer något fel med hans internet eller inte. Ingen aning. Vad som helst kanske händer. Men nu kör vi i alla fall. 300 meter ungefär. Då kör vi. Fan, det blir kaos där borta innan alltså. Ljunggren räddade mig, men jag dog igen. Jag var tvungen att fixa en sak som stod stilla. Och så gick det så fort att jag dog och allting som mig. De markerar igen. Spotting another tango. Generator spotted. Damn. You want to shut off the power? No. Oh, alltså, massa så här rör överallt. I got a target carrying submachine guns. Tango marked. He's a little close to civilians. He makes five. Hoppas att man kan ta en väg. Här någonstans så att man inte... så man inte behöver gå runt allting. Jag tror att man kan gå in här, eller? Åh, det kan man! Det var väl säkert meningen, för de var ju den som... Åh, nice. Åh, Ljunggren. Ja, vad hände? Ingen aning. Du bara försvann. Det stod att du diskretta. Nu är det mycket hos dig. Sa du? Regnar det mycket hos dig? Är åtta åka eller regnar? Vad sa du? Jag hör inte. Åh nej. Åh, men, ja. Jag är sånt som... Ja. På andra sidan så fanns det en liten ingång. Så var ja, det var på den toppen. Det var såhär grillade som förstörde. Åh jävlar. Ja, jag springer runt här för helikopter kom. Jag kom.
Så där och så förstör vi den här. Lab destroyed. Perfekt. On to the next one. Mission complete. Unidad wants Elway dead for killing that officer. Svenja wants him dead to make peace with Unidad. Alltså det är som om han Vegetas kontroller. Ja men. Kör ju Vegetas. Okej. Då är det bara ett uppdrag kvar helt plötsligt. I det här området. Vad fan är nästa uppdrag då? Ja just det, han gjorde jag klart igår. Det här uppdraget. Jag har bara två uppdrag kvar. Ja. Men jag har... Jag kanske inte har fått upp det uppdraget än. Låst upp. Jag har sex. Det står i catch. Just det, min kanal. Okej, vi kör två uppdrag. Vi kan köra två uppdrag nu. Destroy the cache. Det är två stycken sådana som heter så att det är väl olika delar. Destroy the gold cache is given by the cartel to cult in Så vi kör de två. No doubt that Sueño's faith in La Santera will be challenged. Alltså, jag var en prenumerant på min kanal. Sad. Mm. Ja, det var lite så för... Jag hade inte ens gjort någon video. Det var så här, jag tänkte så här att ja, jag vet inte när jag ska börja göra videos på min kanal. Och så fick jag helt plötsligt 3 subs. Och så bara jag måste ju börja göra videos nu. Jag börjar ju få subs skit nu på YouTube. Så började jag. Jag sa ja. Min GTA video, den var ute för 2 dagar sedan ju. Den har 6 visningar. Ingen har kunnat höra. Ja, så det är 60 någon som har kollat och så ingen prenumeration. I've seen some kind of camp on the roadside. Lots of sicarios, lots of go fast boats. This is a good spot logistically. They can transport supplies or cocaine faster from here. How much horsepower do you think those cigarette boats got? 1,000? You think they need that much when they already own the river? You want one of these boats, don't you? Fuck yeah. Den bästa bilföraren i Ghost Recon. Bilen klarar sig. What the fuck? Bilen klarar sig. Total off-road. Alltså, vad händer? Ja. Bilen är helt sönder så typ. Alltså. Den här vägen kan man också ta ner. Shitballs. Oh shit. Oh my god. Den här bilen lever inte med mig. För lever ens den här bilen. Den lever inte med mig. Hur kan man...
fan kan det fortfarande rulla? Vad händer? Oh my god, oh shit. Och jag är sämst på att köra. Sveriges värsta bitar, jag är inte förvånad. Upps, inte bra, det här var inte enligt plan. Fucking hell! Ja, det går riktigt jävla bra då alltså, måste jag säga. Kommer sakta men säkert fram. Mitt i skogen på en offroad-väg, eller lite som offroad-väg. Total offroad och så här. Åh nej. Under där. De märkte inte mig. Jo, de märkte mig. Men jag ska aldrig ropa hej. Som man säger. Åh, alltså den här bilen är ju helt sönder. Vad alla. Åh, shit. Oj, jag borde nog gå ifrån den här bilen nu. Oh, jävlar. Okej, okay, ja. Det var inte enligt plan direkt, men ja. I asked Pacatari to send us a vehicle. Okej, vi skickar en bil. We'll let the rebels know where to find these supplies. They could pay us back later. So there. You need some loot that's in the middle. Sure. Shit, you hear that rumble? Hey, let's take off before we get buried alive. Go. What's mission status in Espiritu Santo? Mission complete. Sapper Daddy got busy. We just blew up a cartel gold cache. Holt's heart is broken forever. Man, less than 10. We gotta hit that cache before they do. What happened? What? Do the Jungren or team up to go for Hunter? Jungren hoppar in i bilen och så. Och så gick det någon tid, någon timer. Och så något så skulle jag escape något och köra iväg. Stod i det storage cage, jag förstörde ingenting. Alltså det här avsnittet är förvirrande. Lika förvirrande som det förra avsnittet. Shit, vad. Okej, okay, ja. Det finns en till sån här, det står i det cage. Bra. Så vi sticker dit och så får jag se vad jag förutvägde. Alltså båda som är på det står The Cage. Så det är liksom två delar av ett sånt uppdrag. Så vi sticker till nästa nu så får vi se vad man gör helt enkelt. Vad man ska göra. För det står ju liksom det står The Cage. Och det är inte att det går en tid. Så ska man escape från det här till vad vi vet. Jag hinner inte med det i alla fall, men Ljunggren kanske är något klart. Han joinade ju vår uppdrag, som ett jävla loss. Så han kanske gör någonting. Men vi sticker till nästa nu, om vi ska. 1,8 km kvar. Nu kör vi. Och nu är jag jävla tröttan. Det var ju en sån. Vi tar den på vägen. Nej, det blir inte. Då måste jag åka med den. Jag kommer inte att lämna på ett ställe. Vi sticker till... Förlåt att jag inte har pratat så mycket ut nu. Eller jag menar, förlåt att jag inte har pratat så mycket under det här avsnittet. Det har varit förbindande på något sätt.
allting på något annat. Det är vatten. Vi provar bara att simma över vattnet. Hopp ut. Så. Target is too far. Va? Jag fattar ingenting alltså på riktigt. Vi simmar över här och så ropar vi in en helikopter alltså, känner jag. Nej, jag vet. Vi ropar in Vivian. I asked the rebels to send over a vehicle for us. Here's your right, compadre. What? What are okay. Den syns inte på kartan. Ah, ja, vi springer då. 700 meter. Perfekt. Kom igen. Oh my god. Ser ni på kartan eller? Oh my god. Drone is airborne. Holy shit, the whole place is about to collapse. Let's get the hell out of here now. Nu kommer en sån tid igen. Jag fattar inte vad händer. Collapse. Där är det alltså. Och vad händer? All gold cache is destroyed. Mission complete. Holy shit. Jag fattar ingenting. Alltså va? Ni i uppdraget. Eller ni i kommentar. Jag menar. Fan. Jag heter förvirrad. Jag kan inte komma. Alltså ni som kollar på den här videon. Kan ni kommentera i kommentarsfältet om ni har kört det här uppdraget. Och om ni fattar vad det här uppdraget går ut på. Alltså. Ja. Ljunggren, för helvete, hjälp mig. Ja, alltså. Nej. Oh my god. Oh. Ingen aning. Vad man skulle göra på det här uppdraget. Ingen aning. Liksom åkte dit. Kom dit, var typ 300 meter från det och så kom en tid och bara och så stod det att det någonting höll på att kollapsa. Det står ju liksom destroy the cage. Betyder det inte då att liksom jag ska förstöra och inte att det ska förstöra av sig självt och att vi ska och att du ska fly från det och inte dö. Alltså jag vet inte. Hur som helst, vi ska i alla fall sno det här planet. Vi ska sno det här planet här. Så att vi får lite surprise. Så ja. Ja, det där var lite förvirrande där alltså. Om ni i kommentarsfältet, ni som kollar, förstod det där. Då får ni jättegärna kommentera det så att jag får lite info om vad i helvete man ska göra på det här uppdraget. För det där var ganska förvirrande, måste jag säga. Marking an enemy. Nej, jag vet inte. Jag vill ta oss. Aj då. Aj då, inte bra, inte bra. Oops. Aj då, oh shit. Fucking hell. En kvadruppe.
Ay, no, no te la meto, chato. Jävlar. Det där skadar. Oh my god. Oh shit. Vad hände där? Fjärrknapp. Throwing a flashbang. Vad i helvete, det där hjälpte ju inte någonting. Va? Nej, for fuck's sake, what the fuck? Jag är helt förvirrad, vad fan händer egentligen? Jag dog. Oh my god. Alltså det här avsnittet, kaos och förvirring, det är helt sjukt. Alltså allvarligt talat. Alltså, det sprängdes där, jag tappade fullt med liv. En jävla machinga jävel som fucking mördade mig. Ska försöka klara uppdrag nu. Men ifall jag är så grymt bra, ni som har kollat. Alltså, förlåt, det här avsnittet kanske blev jättedåligt. Alltså, jag vet inte, det här var så jävla förvirrande, det här avsnittet. Helt sjukt. Men ni får ha det så jättebra, tack för att ni har kollat. Gilla gärna videon, prenumerera om ni vill. Uppskattar verkligen det om ni gör det. Kommentera kommentarfältet. Så syns vi helt enkelt i nästa video. Så, hej då!